Idag minns vi papegojan Jakob som blev 57 år gammal. Mm. Och när han dog så blev saknaden så stor för hans husse Rune. Just det, och de hade levt ett långt liv tillsammans. Rune är 89 år och med oss nu på telefon. God morgon, Rune. God morgon. Ja, var en bra kompis, Jakob? Mycket bra kompis. Ja, vilka var hans bästa sidor? Ja, han var med överallt, så. Ja. Jag åkte till Kalmar. Det var tidigt 60-tal. Ja. Jag skulle köpa ett akvarium till min frus brors dotter. Då fick jag se en papegoja som satt i en bur. När jag kom hem fick jag ånger att jag inte köpte gojan. Jag ringer zoologiska affären om gojan är kvar. Jag säger Göte, då åker jag ned och tog hem Jakob. Ja. Åh, vad fint. Men ni var bra kompisar. Kunde ni prata med varandra? Ja, vi pratade mycket. Ja. Vad sa ni då? Ja, på morgon då äter jag rågflingor. På morgon då. Och då fick han en mjukt bröd och tog också rågflingor på sin smörgås. Ja. Och efter det då tog han knäckebröd och äggula på det. Jaha! Men sa han tack, Rune? Ja, nej, det sa han väl inte, men jag såg ju minen på honom att han var mycket nöjd. Ja. Och så blev det en tatuering. Hur är du nöjd med den? Ja, jag är nöjd. Det var så för stor att jag har en kompis. Jag har en kompis som står där som åkte ner. Han bidde av med sin hund. En kompis har en hund. Ja, och det var en korsning. Ja. Så han gjorde också en tatuering då kanske? Ja, tyvärr blev han sjuk och gick bort. Han låt göra en tatuering av sin hund. Då tänkte jag på Jakob. Mm. Det finns nämligen duktiga tatuerare i Mönsterås. Ja, vad bra. Det är fler duktiga folk som jobbar tillsammans. Det följde på Tobbe att tatuera Tessy. Ja. Åh, vad fint. Tack snälla Rune för att vi fick prata med dig på morgonkvisten. Då minns man Jakob lite mer. Vi minns Jakob och hoppas att du får en fin dag idag. Mm. Och grattis på den kommande 90-årsdagen också. Ja, absolut.